Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Jag heter Malin Havefjäll och i den här videon så ska vi ta och svara på frågan: kan jag använda, registrera mig för kontantmetoden även om jag tar emot och skickar fakturor till mina kunder? Och svaret på den frågan är: ja, det kan du. De här olika metoderna, det finns ju två olika metoder som man väljer på när man registrerar sig. Titta gärna på någon av mina andra videor där jag går igenom de grejerna. Det är ju faktureringsmetoden och kontantmetoden. Att den ena metoden heter faktureringsmetoden, det har egentligen ingenting att göra med hur du får betalt ifrån dina kunder. De här metoderna, de talar om när du ska redovisa momsen utifrån den kontakten du har haft med din kund. Så har du registrerat dig för kontantmetoden? Ja, då ska du redovisa momsen i den perioden som du fick pengarna ifrån din kund. Det har ingenting att göra med huruvida du skickade en faktura till dem eller tog emot en faktura från en leverantör eller inte. Faktureringsmetoden, om du har registrerat dig för den, ja, då ska du bokföra två gånger. Dels när du fick en faktura, sen bokför du. Hej Sally, jag vill du vara med? Ja, jag kan inte. Nu ska vi prata om faktureringsmetoden här för dig. Faktureringsmetoden, den använder du, eller när du har den, då är det att du bokför när du tar emot en faktura eller när du skickar iväg en faktura, och det är i den perioden som du sen ska redovisa momsen. Sen bokför du igen när du får betalt eller när du betalar för den här. Men Sally, det här går inte. Så du får faktiskt flytta lite på dig. Ja, hänger ni med här i min kattinformation om skatt och momsskatten faktiskt? Så det är väl kanske därför Sally vill vara med i den här videon. Oavsett vilken metod du har registrerat dig för när du ansökt om att få en F-skatt, så kvittar det faktiskt hur du sen så att säga skickar fakturor eller om du tar emot kontanter direkt. De här metoderna, det blir lite missvisande med namnen. Så du kan skicka fakturor, du kan ta emot pengar kontant oavsett vilken metod du har valt. Metoden visar när du ska redovisa momsen. Är det kontantmetoden du har registrerat dig för, ja, då ska du redovisa moms i den period som du fick pengarna eller som du skickade iväg pengarna för att betala någonting. Har du registrerat dig för faktureringsmetoden, ja, då ska du redovisa momsen i den period som du fick en faktura, oavsett om du sen betalade den senare eller inte, eller den perioden när du skickade iväg en faktura, det är då du ska redovisa momsen. Hoppas att det här hjälpte lite grann i alla fall i funderingarna kring hur det blir med din egen bokföring när du och om du får eller inte får skicka iväg fakturor beroende på vilken redovisningsmetod du har. Och jag tar det igen. Du får skicka iväg fakturor även om du har valt kontantmetoden. De olika metoderna, de visar bara när du ska redovisa momsen. Och titta jättegärna på mina andra filmer där jag går igenom just lite mer fördjupat om de här två olika metoderna, faktureringsmetoden och kontantmetoden. Jag har också att kontantmetoden kallas även ibland för bokslutsmetoden. Så att om du tycker att vadå, det finns ju tre olika metoder. Nej, det finns bara tre namn, men det finns två olika metoder. Klicka gärna på gilla och prenumerera på min kanal så kommer du att få mer matnyttig information om vad man behöver tänka på när man driver ett företag i Sverige. Så hörs vi av i nästa video. Hej då!